63 ton vad säger den? Vinsten i ett företag är 80 miljoner kronor och förväntas öka med 15% varje år. Så har vi A där nu då. Vilken förändringsfaktor motsvarar en ökning på 15%? Så har vi 100%. A där 15%. Så det ska vara 115%. Och förändringsfaktor måste vara 1,15. B. Beräkna vinsten efter ett år, så har vi. Det här är exponential förändring, så har vi I är lika med C multiplicerar med A upphöjt till X. Så har vi I är lika med startvärde, alltså C, är det 80 miljoner multiplicerar med A som är förändringsfaktor 1,15 upphöjt till 1. Eller X säger vi först den här gången. I B då, efter ett år betyder x är lika med 1, så har vi I är lika med 80 multiplicerat med 1,15 upphöjt till 1. Och då får vi, om vi tar fram vår miniräknare, oj, låt, hoppas att det kommer fram. Nu kom det fram. Okej, okay. Så har vi 80 multiplicerat med 1,15 upphöjt till 1, behöver vi inte, så har vi 92. 92 miljoner kronor. Okej, okay. Ska vi titta på C. Beräkna vinsten efter 3 år, så har vi I är lika med 80 fortfarande multiplicerar med 1,15. Den här gången är det upphöjt till 3. Så om vi ändrar den. Nej, 1,15 fortfarande upphöjt till 3. Så. Då har vi cirka 121,67 miljoner kronor. Då har vi D. Hoppas att det räcker här. Skriv en formel till en matematisk modell som visar vinsten i miljoner kronor efter x år. Det har jag skrivit redan, men jag skriver en gång till. I är lika med 80. Multiplicerar med 1,15 upphöjt till x. Så skriver jag på sidan. Miljoner kronor. Så slipper jag skriva 80 med 6 nollor här. I formen då. Då alla vet att det är miljoner kronor vi pratar om. Mm.